Så här, du får ju försöka kontrollera kameran redan nu. Okej. Fan vad awkward det är. Vänta, okej. Okej, såhär. Sigge var hemma hos mig under mitt sportlov, vilket var vecka 8. Så det här var på fredagen, tror jag. Ja, det var fredagen. Och vi hade det allmänt trevligt. Vi spelade typ Smash och Mario Kart och sånt där. Och sen så tänkte vi bara, vi spelar Minecraft ändå. Så vi tänkte att men vi spelar Eskimatch. Men vi delar på själva bördan. Så jag hanterade själva tangentbordet. Han hanterade Vem är det här? Det här var, klockan var 1, 2, 3, 4. Någonting där. Små timmar i alla fall. Vi var aströtta. Vi hade typ ätit bara massa chips typ. Det var det vi levde på. Chips, Pepsi och Loka typ. Så det, vad det här är liksom vad vi gjorde då. Alltså vi tänkte bara, men vi spelar in. Det kanske blir kul. Kanske blir något att lägga upp typ. Jag vet inte. Det blev väl inte så mycket att titta på. Men jag tänkte att det kan ju fortfarande vara kul för er att se liksom saker som alltså, när kommer upp. Alltså, själva videon i sig handlar om att vi inte gör en video egentligen. Nej, vi tänkte göra en video, men det blev ingen video. Så det blir en video om att vi inte gjorde en video och bara hade liksom var oss själva typ. Och det finns små berättelser, easter eggs, lite här var. Om typ saker som har hänt oss, vi berättar och bla. Det jag vet inte, det var allmänt trevligt liksom, att titta på. Alltså egentligen, jag skulle kunna göra så att jag springer som pratar och sen när du vill styra ha trevligt. Och förhoppningsvis tycker ni det är trevligt att höra och se oss ha trevligt. Så tack för mig, så ses vi i nästa avsnitt. Och vill ni ha mer sånt här så lämna gärna en like. Ja, vi ses. Bye. Om du vill ha ett speciellt tal och sen så kan du typ, om det är verkligen så bara hoppa höger så ser du höger. Okej. Vi ska ta... De här var ju fulla. Är alla fulla? Vad fan spelar alla? Nej, alla är fan tomma. Jaha! Jag fattar ingenting, de var röda. Server starting soon. Team please. Okej. Det är hero. And ice. Jag ska känna den här personen. Jag ska ge mig Pepsi. Finns. Vi kollar in lobbyn under tiden då. Hur gör man det? Gå fram. Aha. Jag tror det var någonting man kunde klicka på. Det. Okay, vad har vi för namn här? Owner. Men, kan man inte se vad de heter? Nej. Var det lite dumt? Vars? Okej, hej, det var så gärna. Skriv till honom. Hi! Gött. Oh, this is gonna be fun. Det här ser ganska mysko ut dock. De där. Wow, okej. Okay. Doktor Turducken. Ja. Alltså, vad innebär bounty? Alltså, är det att om man dödar dem så får man extra med pengar? Typ, alltså man kan ju sätta, det är som att sätta typ... Vilken vill vi köra? Typ maffiga bossar så att det pengar på tuggar. Vad är Solar Frost för någonting? Jag tycker vi kör Solar Games 4. Vilken är den? Nummer och 3. Fucking micken är för mig. Oj! Slash Vote 3. Ja, folk joinar. Du kan scrolla på när du vill använda vapen och sånt. Så... Eller om du vill att jag ska ha något, om du vill att jag ska ha något speciellt på ettan, typ ett svärd, kan du säga svärd. Okej. Okay. Kan du och två. Jag ska. Ja. För jag vet inte, jag har bara oj, ska vi gå ut där in vart på vilket vill jag. Okej. Okay. Pro tip. Note where the crafting benches are. Thank you. Pro tip. Oh my god. Vi sa allting i synk typ. Oh, pro tip. Pro tip. Player not found. Hiding helps. Yeah, I guess. Pro tip. Called Aldaf. Oh, en till. Made by Team Elite. Det var ett bra tro. Fucking Elite! Pro trip. It's fucking pro trip. Twistar. Alltså, det var vi som började den här lobbyn. Ja, det är vi som inspirerar alla att joina. Ja, Kisser och Kuran Kaname och Purple Import. Nice. Jag känner igen den personen. Oh my god, det är skinnet. Oh my god, det är skinnet. Oh, jag känner igen det skinnet so bad. Jag blir bara traumatized av det. Ja, men.
Nu hittar man. Men Ledda. Vänta, Vessa, är inte det? Ja, det tänkte jag också. Är inte det den personen? Han bytt namn. Hi guys. Hi. Oh, men va? Tog de bort min kaps? What the freak? Okej, du kan ha, jag kan ge dig, eftersom att jag naturligt klickar på ett väldigt lätt, så får du en så här short. Okej, okay, så ett är short. Du säger om jag har ett svärd, om du vill ha ett svärd så lägger du ett svärd och då säger du bara ettan. Eller okay. Du skriker någonting så kan jag. Okej, men okej, hur ska vi introducera det här? Vi är redan introducerade. Jaha, okej. Okay. Jag är på keyboarden. Okej, okay, vet du ska springa. Mot mitten. Vi siktar in oss på den, så jag springer bakåt hit. Okej, vänta. Jag måste bereda. Oj, shit. Okej, okay, det är bra. Öppna. Nej. Spring. Oh my god. Oh. Nej, fett. Vet du? Va? Redan? Oh my god. Faktiskt, hur gammal det är? Hur går man ut? Hur går man? Slash. What? Det där var ju lite overkill. Det är så ovant när man inte har sett shift-klick. Alltså, du vet, när man shift-klickar så... Men jag kan ju... Men du får säga till om jag ska shift-klicka. Ja, jag kan få det. Ja, du kan... Ja, just det. Om du springer... Jag kan hålla i shift. Ja, ska du ändra springknappen till shift? Ska jag göra det? Det har jag vanligtvis. Let's change. Ja, jag har inte det dock. Men hur är det du shift-klickar då? Hur är det du har gjort så att du shift-klickar? Där. Sprint. Eller shift. Yeah. Hur shift-klickar du då? Hur menar du med shift-klick? Men alltså, om du inte har den på shift, vad klickar du då? Kontroll? Ja. Så jag ska hålla i kontroll nu? Nej, du ska hålla i shift nu. Varför då? För det är shift-klick. Men va? Vänta. Det är kontroll-klick nu? Nej, nu springer på shift och snicker på kontroll. Men det var så att om vi ska springa där i början så kan vi hålla i den in shift, så yeah. Jaha, så den shift klickar i alla fall? Ja. Yeah. Okej, okay. Jag fattar inte det. Okej, okay, let's go. Vi startar en ny lobby. Jaha, vi har inte... Jag tänkte att vi bara var i lobby. Varför är det inga här? Kan man inte bara skriva typ slash sg? Ja, coolt. Wayside här, ska vi vänta på att han gör något. Ja, så går vi den här. Hi, oh guys. Yeah, Panther. Vortex Fusions. Den jäken ska ha. D-I-E. Där. Elliot. I don't know about this man. This is feeling... Ray CEO Pro. Oh, hello. Okej. Jag tror han heter Pro. Jag börjar bli trött. Jag med. Och jag har... Du dricker ingen... Socker. Eller är det socker i den där? Ja, där. Ja, jag antar att det är lite. Det är inte lika mycket som min antagligen, men... Nej, men alltså... What is going on here? Är det en till morph, eller? Vi hittar vår morph, buddy. Morphers. Vart är den? Där. Look at this morph guy. Vad är han har morphat till? Han har morphat en... Ingen aning. En dude och en... Ser lite ut som hippie. Nej. Förutom att den här har pissgult hår. Yeah. Pissgula ögon. Okej, gå ditåt. Och så kommer in höger sida här. Kanin. Jaha. Inte fint. Nej. Jag kommer bara gå åt samma håll. Den. Oh, vad är det här för någon? Oh, hello there. Är den men... Är inte det Sina Nurse? Yeah. Men han heter Ada, man tror jag, eller? Yeah, det där nej, måste alltså, vara fake. Det måste vara fake. Det är nej, fake. Mantoya. Yeah. Jag heter inte Mantoya, jag heter Montoya. Typ Montoya eller någonting. Bara, what is okay, this? Okej, han har faktiskt Montoya. Tweetat till mig. Ja, oh my god. Visste du att... Ja, jag ska visa det sen. Okej, berätta historien. Nej, han skrev, guys, give me some indie games to play. Bad, Xbox Live. Indie game, alltså de där som du vet som kostar typ 3 kronor. Yeah. Jag bara, you should try No Luca No, it's the best game ever. Han bara, XD agree. Och tror inte han gör en video 2 dagar senare om No Luca No eller? Så jävla coolt.
Jag bara, oh my god, I made him do it. Oh. Okej, okay, jag tänker skita i mitten. Ska du skita i mitten? Ja, men jo, fan, vi, jag känner också det. Liksom, det vi, våra odds är inte så jävla in our favor. Som du fattar, okay, vad jag menar. Let's go. Let's go. Du får ju typ såhär, säga vart du ska. Oh, pff, jag har inte shit, fuck. Oh nej, oh nej. Jag fattar inte det. Okej, okay, hoppa dit. Oh, parkour. Okej, okay, här finns en kista. Ja, du, nej, okej, okay, de kommer ta den. Okay. Det är bara att du kör på här, men din... Det gick jävligt bra ändå. Yeah. Så länge vi inte blir backstabber av någon. Med typ stress. Okej, okay, FM. FM. Ja, ah, jag kan ha den. Åh, Morphboy! Morphboy! Ja, ah, han försöker slå oss. Nej, jag var honom på. Nej, ja. Sådär, vi fick bort den. Höger, höger, höger. Vi har en slim skin här. Ja, ah, hej Slim. Chronix. It is a chronic, the slim. Nej, har du tänkt på Steve? Ja. Jag ska inte säga, det är ett icke-könt... Könat. Mm. Oj. Håll i. Okej, lugn. Okej. Bitch. Ja, det gick ändå bra. Men du vet, ingenting i Minecraft har ju typ kön. Ja. Det vill säga, ja, det vill säga. Till exempel får och sånt och kycklingar som typ landar i Minecraft och sånt. Ja, exakt. Ja, och det är därför, för du vet, den här tjejkaraktären, eller ja, heter hashtag, Alex. Ja, Alex, ja. Det, det är ett väldigt neutralt namn. Exakt. Inte, det är inte Steve dock, men... Könsneutralt, det är lite. Ja, precis. Men Steve är inte könsneutralt på någon grej. Nej, men det var från, det var liksom... Det var liksom, men han lät som en, alltså det lät som en gubbe, också. Whatever. Liksom. Okej, okay, okej. Okay. Nu släpper vi shift. Så gör vi så här. Får organisera lite. Oj, höger är bakom oss! Men det är han! Vad vill... Nej! Trean! Nej, vad gör du? Okej. Nej, jag missar. Nej! Den, ta den här. Ta den höger. Nej! Morphboy! Morphboy, stopp! Morphboy! Oh my god, noob! Nej! Nej! Oh my gosh, okej, det var väldigt svårt. Easy! Är det... Nej, vad easy my ass. Fan, snacka bull. Anderino då. Jag tror att han är någonting. Okej, okay. Nu hittar vi någon snabb. Oj, Alex boy. Är det Chronix? Nej. Varför byter folk inte? Alltså, jag fattar inte de med Alex skinnet. Jag fattar inte, varför har de det? Steve är fint. Alltså, samt Steve också. Oj. Men Steve och Alex skinnet, jag tycker inte... Oj, jag tänkte att vi hade en annan sån där person. Angel, YouTube. Var inte det första du tänkte på när du såg det? Ja. Varför heter det YouTube? Men vad står IT för? Jo, annars ska det stå för Young Truck eller, YouTube Young Year Young Torture André young då, vi måste gå och kolla André 8-0 at... Nej, fasen. Såg du det ansiktet? Nej, jag såg det inte. Jag ville se det. Vi kan titta det igen sen. Okej, kolla ut det här. Vad är det här? Vad är det här antar, ens? Jag antar att det är typ man ska våga. Det är Ninja Boy. Ninja Nerdy Noodles. Och Nerdy What Noodles. Freak? Charlie Wolves. Nej, Charlie vill gå och kolla in. Han har lite intressant skin. Ja, vad har det? Nipp. Vi ser en nipp. Oj. Okej, vart är vi? Vart är Nerdy? Vart? Det där är ingen av dem. Där är Charlie. Charlie, that really hurt. Jag gillar det. Ja, det är fint. Han tittar på oss bara, what the fuck is going on? What is this Morphboy? Han får ändra sina armar. Är de skinny? Eller, jag vet, de jag tror de är skinny. Ja, de är skinny, kolla. Jag vet inte, det är någonting med alltså, hela posturen. Alltså, hela liksom... Men ögonen är honom. Jag gillar vad han har gjort med att det är liksom ett overlay. Ja, okej. Okay. Ja, fuck den här. Det är Breeze Island 1 där. Också. Ja. Kolla, alltså han har lagt det där ovanpå. Ja, det är som en, det är som en cape typ. Ja, exakt. Okej, jag tänker inte gå in i mitten. För vi kommer inte klara. Okej, vi går... Greek. Okay. Nerdy team. Jag kommer ihåg att hålla i shift. Nerdy noodles. Well, kill to live. Oh my god. Vad är det här? Så här, textbook example av dåliga usernames. Alltså, oj, det är inte så politiskt. Nej, fan. Okay. Man hör bara folk slå varandra. Let's go killen i kepsen. Let's go Sigir. Vad är våra person? Nej, heck off. Vart då? Jag kommer bara springa av det och du tittar åt så. Ja, det är bra. Kolla höger här. Bara.
Är något där? Okej, här. Nej, brinner! Jag klickade! Oh my god, jag tänker inte på det här. Det är så jävla svårt. Det är som att jag tittar på när du spelar, men samtidigt är det... Okay, jag fuckar upp för dig när du spelar. Ja, just FM. FM. Ja, just det. Jag måste hålla FM. Alltså, det här är ganska gött ändå. Jag kan bara... Jag är en så jävla professionella spelare också. Men de har haft torment i SG. Har de det? Måste de ha haft. Måste de väl ha haft. Men alltså, att man ser att någon är femma, det är väl att de drar upp huvudet lite grann. Ja, alltså det. Så typ såhär. Hugga sten. Minecraft. Mine. Så jag kiksklickar nu, det är lugnt. Hur kommer det sig att, är det för att du inte håller i tangentbordet som det är lite segare för det att... är det för att man inte stimulerar, det andra, och det är någon som är på väg. Ta på dig tröjan. Bitch, please! Vi sticker! Spring! Hinner vi ta kistan? Nej! Nej, jag skiter i den. Okej, okay, FM. Åh nej, de hoppar efter oss. Vilken douche i när... Nej, what the fuck? Vad ska vi göra nu då? Motherfuckers. Okej, vi kommer dö. Alltså, vad är det för tryhard bitches? Die, kill to live. Alltså, det här går inte. Vi måste... Okay. Alltså, jag kan inte spela SG på annat än inte kick open. Alltså, det bara är så. Kolla på dem där två. Kolla på dem. De bara... I'm gonna stand. Vad har... C. Tryck på C. Okej. Och närmare kill to live där. Vad tusan har gjort i ansiktet? Oj. Eller headset. Ja, oj. Oj, då snackar vi pure ass. Det ser lite ut som Wolles nu. Hans blåa pyjamas typ. Ja, maybe. Okay. Wow. Oh, booster de varandra så mycket. Det här är SK 101. Alltså, vi måste ju nästan komma. Jag tror vi kan lära oss mycket av sen. Oh, kolla. Oj, vad gör de? De bråkar. Liksom vem som alfahanen. Ja, precis det jag tänkte. Oh my god, båda två, de är lite sådär. Kolla, han kommer bara, what the fuck man, in the wrong way. Hey, wait for me, man. Oj, 6 sekunder till deathmatch. 60? Ja. Yeah. Fan, vad snabbt det går ändå. Jag visste inte. Okej, det är inte 90 gekopen då. Okej, nu ska vi... Vi kommer att slå lite på varandra här. Vem tror du vinner? Kommer det vara Peskin? Kill to live kommer vinna. Kill to live. Peskin, då. Han har stensvärd, så. Jag vet att kill to live ska på backstabba nu. Ja, snälla. Äkta man måste skuttar. Döda för att leva. Det är 3 stycken i de två. Och oh my god. Och nej, inte undra på att vi dog. Tryck på tab. Nej. Oh my god, though. Noodles. Du är ju dum. Nej, kanske inte. Förlåt. Noodles. Kom igen. Kom igen, Noodles. Hon kommer bara springa. Det är bra. Springa tills det blir deathmatch. Backstab. Okej. Okay. Måste vi se här. Kan man gå ut det här? Så, oj. Måste se det här. Okej. Det är så mycket skit. Varför efter på? Varför hade vi efter på oss? Jag vet inte. Det är standard. Okej. Är det våra huvuden? Ja. Har vi FN på? Oj. Nerdy. Det nu var Peskin och hon Tim. Nej, nu jävlar. Om inte hon vänder. Åh, guldäpple. Åh, GG. Nerdy. Bam. Jag hoppas han. Ja, hon nu kommer bli gängad. Bra. Oh, bang. Ja! Yes! Easy! Yes, de lämnar. Oh, ja, okej. Okay. Thank you everyone. This was fun. Okej, gör ett GQ så om det går bättre. Ja. Men samt det här liksom, det här var lite fail. Lite. Hej. Vad händer här? Alltså det här ser ju så... Alltså jag bara känner bara, mitt livsverk, alltså. Ditt livsverk? Men alltså, fast nej. Grejen är att jag hade, du vet mitt bananskin. Jag hade samma skin tone typ som du har. Mm-hmm. Och gjorde hela mitt ansikte så. Men jag såg ut som en mask från Worms typ. Jag såg jätte creepy ut. Alltså för det är väldigt lika så här facial features. Vad fan ska vi göra nu? Vi måste hitta på någonting att göra. Ska vi... Det är du som kontrollerar, vad heter det?
Nu sen nu va? Ja, där. Jag sitter med handen vid, vid hakan liksom. Vi går till ditt hus och tar lite grejer så hittar vi på någonting kul. Eller vi måste ta en minecart. Vi får låna, vi kan lämna tillbaka men vi lånar nu. Vänta, det finns ju här en jävla bankomat. Ja, det var det jag tänkte. Fast vi har ingen mat. Kolla här, de bjuder på det. Good old Nuretskas kommun. Damn! Am I right? Det går ändå ganska flytigt på. Bam. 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 Mega mjuk. Oj, vi fick inte ta någon mega mjuk när vi skulle vara. Nej, exakt. Det är rätt tråkigt. Varför trodde vi ens att vi skulle vinna? Ja. Oh! Nej, kom vi den här vägen? Ja, hit ville vi inte. Hit ville vi inte, nej. Shit, alltså. Jag får bara flytta ut. Jag, det är jobbigt att göra sönder den då. Dun. Sätt ner den. Dun. Nej. Oh, det är. Lej dig. Vi har ingen mat dock nu. A-G. G. Dina. Det blir G. Vart är vi nu? Därifrån. Vi är vid den bakgård nu. Och Volle. Och Lollo. Låt oss göra så här. Det här stämmer vi alltid på. Det här stämmer vi alltid på när jag går förbi här. Ska vi, ja. Alltså jag fattar inte vad du är på med. Låt oss fixa det. Ja. Så. Voila. Så lägger vi. Sådär, ja. Wow. Här är Sigvard Junior. Jag tror det var min häst. För jag hittade nu. Vi känner oss. Ja, exakt. Den här kan vi ta. Vi ska fylla vatten. Jag håller i shift, det är lugnt. Men jag vill inte ha det där. Nej, okej. Okay. Okay, nu går vi och fyller på vatten. Ja, jag ser det där. Okej. Vad fan ska vi göra med vattnet då? Alltså den här Minecraft-musiken ger mig nostalgi någonting. Men vilken låt är det? Kan du säga det? Är det Mice? Jag har lärt den. Okej, jag tänker att du tar det i hans. Oj. Det där är min present. Är det din? Nice, vi kan ta en. Nice. Oj. Jag vet ett ställe vi har faktiskt grejer på. Dra upp dem igen. Jag har OCD som fan. Jag har OCD som nej, fan. Nej, jag kan inte nå dem. Åh, oh, shit. Nej, du ska fan inte ta fler. Oj. Är det här? Ja, ah, just det. Här när vi fett mycket grejer. Ja, jag tänkte båda ha det. Kronk. Varför? Space. Man ska inte shifta. Då nej, dör man. Exakt. Man dör så hårt. Hej, farman. Farm. Där kan vi ta lite. Det där är mina grejer. Då potatis där. Ja, dirt. Jävligt. Det där kan vi ta. Ta Keishan. Ja, varför inte? Oh, bon med. Jag håller shift-klick så. Oh. Okej, okay. Ska vi ta min kista då? Wow, ta yxan. Den vill jag ha. Ta pilar. Den vill jag ha. Vänta, pilar och pilbåge. Dun. Ironbiten. Skyltarna, okej. Okay. Inte så mycket skit. Nej. Okej, okay. Tryck på E. Okej, okay, sådär ja. Okej. Ja, visst som man kan reparera grejer. Mm, det. Fancy. Okay. Kan man, ja, oh, nej. Nej. Okej, vi gör såhär, vi går till bitscenen. Hitta på någonting. Okej. Okay. Vad finns det där att göra? Oj, vad tycker jag om det här rummet förresten? Det är lite såhär, man bara, what the fuck? Men vart kom det här ifrån? Jag vet inte. Men alltså, det är ändå, nej, fast det var jag faktiskt. What? X-farmen. Name subject to change. Okej, okay, it's not that anymore. We're still at the typ subject to change. Vänta, här var det skylt. Det är jag som skrivit. Den gamla temporära vägen. Men vi har typ lämnat det här projektet. Ja, men det projektet kommer någon dag, ska du se. Får se, det brukar bli som med mig och mina projekt. Oh, wow. Kenny, får du hoppa? Den här vägen upp då. Alltså det är jag som hoppar och bara... Du sitter ju bara där och bara chillar nu. Ska man ta en mega mjuk? Nej. Så jag orkar inte med det. Varför ska jag hitta mega mjuk? Alltså vad är grejen? Så det, choklad, glöm att jag sa det. Nougat och cola. Mm. Slash karamell. Är det samma? Nougat och cola är lika med karamell. Ja, exakt. Again, sure. Vi är fortfarande hungriga. Kan du äta potatisen? Du tog inte potatisen. Fan. Nej, det var min potatis. Jag vet. Okay, finns det någon mat här? Fiskespö. Vi kan ta det. Vi kanske hittar någon. Vi kanske får tur. Turen kanske är med oss.
idag. Nej, det vill vi inte. Jag kan äta sten. Oj, jag har ingenting. Okej, vi gör så här. Vi har inte du har massa minecarts där inne. Ja, som tusan. Ja. Undrar hur de kom dit. Jag undrar också. Ja, jag med. Helt inte vad de gjorde. Okej. Shift the blame on me. Jag vill inte äta löken. Okay. Oh, vad är det där? Fire potion. Jag tar det ruttna köttet bara. Shift. Nej. Så dum är jag inte. Så dum är jag inte. Tack. Okej, bye bye. Bye bye. Har du inte mat på övervåningen? Nej, eller jo. Jo, du har det visst. Nej. Nej. Det är för att jag dött sedan. Clownfish. Ska du äta dem? Ja. Potatis jävel. Nemo är gott. Jaha. Oh my god. Den blir... Vadå svärsonen? det var Jocke som sa fel. Det är för fan den boken. Nej, det är inte Stivsonen. Jaha. Men det är bara... fan samma sak egentligen. Det är sant. Jag kan. Varför tar vi massa fires? Okay. Mot morot, jävlarna, äpplena. Nu jävlar. Mums vill babba. Jag får gå i baklänges. Fucking quickscope. Jag har en mini zombie. Varför har vi matte 8 på den? Fråga inte mig. Den, nej. Åh, nej. Alltså. Det är min katt. Öppna upp. Are you kidding me? Det här är världens häftigaste katt. Varför vloggar inte jag det här? Jag vet inte. Släng katten. Jag vloggar nu. Gör det. Medan vi åker här. Oh my god, what the heck? Den där katten är min legend. Det är en riktig BC-katt. Men vi sitter här och spelar Minecraft just nu. Hej. Och hej. Och dörren öppnas. Gillar att du bara tar värsta fucking weird angle som jag vet. Sorry for sharing. Det är första gången jag gör. Okay, och dörren bara öppnas och bara, what the heck? Och sen kommer den här in. Vad heter han? Hon. Pipsa, P-I-P-S-A. Vad står det för? Vad är det på finska? Det står inte för någonting. Det låter finskt typ. Jaha, så sen är det en flicka? Ja, hon har haft så många. Ja. Oh my gosh. Vi ska väl jag brukar trycka på den knappen. Nu. Ja, sådär. Tack. Nej, alltså den katten är typ jättegammal. 2006. Okay. Så den är fan 9 år gammal, jäklar. Min farmors katt, som egentligen var med Syra, som hon... Alltså shit, vad högt ljudet är. Alltså, jag vet. Snälla, sänka det. Tack. Och hon är 16 tror jag. Mm. Så hon är ett år över mig, det känns lite läskigt. Katten är den alltså. Ja just det, så här spelar vi förresten. Ja. Där är vi. Alltså, samtidigt, du har ju freakat upp min... ja, du får dola med alla settings sen. Ja, nej. Sen så nej. Får man där också. Ja, precis. Hej. Det filmar jag också med. Det är jävligt mycket action här nu. Ja, just det. Så här. Just det. Hit man går. Så, ja. Ja, det var ju intressant. Alltså, det här påminner mig om så här, alla camcorder let's plays på YouTube. 2011 yeah. Typ. Vi borde bara spela in ett avsnitt med en camcorder. Det borde du göra till nästa. Du borde bara... Tja, samman som är tillbaka här. Alltså, varför låter Micke så jävla skit? Jag vet inte. Du bara tar... Du bara liksom väljer inte min vinkel i limelight. Man bara... Oh, en blaze. Jag ser den inte längre. Please don't kill us. Please. Bam, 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 bam. Please don't. Det är fan... Vad är det där? Jag tror XP. Jävlar, det spikar här inne. Det är lugnt, vi har vatten. Vi är på riktigt igenom ditt hus och vi har fortfarande bara massa skit. Vad är grejen? Det är så det ska gå. Jag börjar bli trött. Ja, jag med. Ska vi bara gå och lägga hitta en säng här eller? Det låter som en bra idé. Det tycker jag också. Ska vi flytta på den här katten för det? Oh my god! Så går det till. Oh my god. Jag fick en syn. Var därför jag la den i hoppan. Till Kalle från Nerfors kommer bli från såld kiosk 40% av pris. Va? What the? Ah, jag har hoppat på...
Ja. Nice. Jag skrev behåll allt. Det var när jag blev bannad, du vet. Jag fick tillbaka 40% av priset. Nice. Varför spikade det? Så mycket spike. Nej, just det. Här stod det andra grejer först, kommer jag ihåg. Options. Klicka på options. Jag måste sänk den här skiten. Kör Tiny. Oh my god. Men jag tycker det är ganska trevligt med Tiny ändå. Vänta, what? Det är lite som man bara... Lite foggen. Jag har ingen fog, nej. Nej. Okay. Vänta, jag kollar vad jag stoppar den här skiten. Freedom Craig, alltså. Vad stod det på den här? Innan. Stod det bara kappa på den också? Det är så GG. GG, det. Är så GG på den. Jag måste tänka, vad är den finaste sängen att sova i? Här inne, den här för V-gardiner. De matchar dina... Mina? Din pyjamas. Nej, de är lite mer violett. Lite mer violent! Det där är... En internetgrej jag hade 2010 då vi inte hade några internet här innan. Skillet. Please no, please no, please no. Please no. Don't touch that. Don't touch that. Det var lite Skrillex-font på det. Nej. Är det med flit? Va? Nej, det är deras font. Okej. Det är det där kristna bandet, du vet. Jag bara, aha, it's... Jag tror det var katten som lät. Jag bara, vad har hänt, du? Okej. Okay. Godnatt. Godnatt.